Conny Larsson, universitetsadjunkt på Tekniska högskolan i Jönköping och som håller kursen produktutvecklingsprojekt där studenterna har tagit fram produkter tillsammans med Husqvarna Group eller vidareutvecklat produkter tillsammans med Husqvarna Group. Vad kan du säga om produkterna som studenterna har tagit fram? Vi har ett ganska roligt projekt i år där vi jobbar med arborister. Och egentligen handlar det om att tillföra kundgruppen någonting extra. Vi tittar på säkerhet och vi tittar kanske på olika moment som man utför uppe i träden då. Att förenkla helt enkelt för arboristen. Och jag tycker studenterna har hittat jättebra små men jätteviktiga grejer för den här yrkesgruppen då. Bland annat kring säkerheten och förenkla kanske sina uppgifter uppe i trädet då. Så att jag känner mig jättenöjd med det man har faktiskt presterat då. Vad kommer hända med de här produkterna sen, framåt? Ja, Husqvarna är ju här och tittar naturligtvis nu då och snappar upp. Och det brukar bli så att man kommer in på skolan och sen hämtar man lite av de produkterna vi har stående här då. Så att vi har ett speciellt projektrum egentligen när vi samlar allting. Och sen brukar de vara här och plocka lite idéer. Så man kan se de här produkterna eller någon av dem på marknaden framåt någon gång tror du? Ja, förra året hade vi faktiskt en innovation som ligger just nu på konsumtionsbordet på Husqvarna då. Och många gånger leder detta till ett exjobb ifrån det vi gör nu då. Det är ganska vanligt. Vad ger det här studenterna tycker du att vara delaktig i det här? Ja, det ger jättemycket. Man får lite, vad ska man säga, när man jobbar i projektet så får man ju kredit hela tiden för det man gör. Och det är inte läraren som säger utan det kommer ju folk utifrån. Det är jättestor skillnad. Så att de växer ju enormt av sidan här under den här tiden då med mer självförtroende och man tror på sig själv och kanske hittar nya yrkesroller för framtiden. Och så den är jättebra. Vad säger Husqvarna om studenternas produkter och det arbetet? Ja, jag har fått kommentarer idag att de känner att de är faktiskt mer nöjda i år. Så att det känns positivt. Tack så mycket.